När jag startade företaget Hälsa och livskraft i Sverige AB behövde jag en presentationsfilm. Då kändes det tryggt att vända sig till Gunilla Hellgren Media. Bakom kameran är hon både noggrann och effektiv på samma gång. Under inspelningsarbetet så driver hon fram en glöd som motverkar den rädsla jag kan känna för att stå framför kameran. I redigeringsarbetet la hon ner en omsorg som vittnar om både erfarenhet och kompetens. Så när det är dags för uppföljningsfilmen, då vänder jag mig till Gunilla igen.